Där satt den. Åh, vad underbart. I mitt flugfiskeliv har jag besökt många fjärran vatten och rest långa avstånd i jakten efter drömfisket. Men det verkliga äventyret kanske finns närmare än så. För om de avlägsna resornas fiskevatten kittlat äventyrslustan i mig, så har dessa bara förblivit just drömmar under större delen av året. Men de fiskevatten som finns runt knuten finns alltid här och kan stilla mitt ständiga fiskesug. Hit kan jag söka mig för ett litet avbrott från vardagens stress och slit. Det är här vid Bergslagens flugströmmar jag finner ro för själen och kan hitta ny energi. Och kanske är det just här som det riktiga drömfisket finns. Här rinner ån fram i en smal och brant dalgång fylld med stenblock. En underbar och utmanande miljö att fiska i. Där satt den. Trevligt. Ja, det är en fin öring. Ja, vad roligt. Kolla vilken fin den. Ja, den där var vacker. Ah, han tog på en nymf. Det är mycket stenblock längs ån och ojämn botten, så Osman får leta efter en bättre position under fighten. Men du, vad gott det här var. Ja. Det är ingen fisketur utan öringskaffe. Nej. Det ser ju himla fint ut här. Spännande. Vi hinner knappt komma fram till fiskeplatserna innan lillminken presenterar sig. I med flugorna och fast fisk direkt. En vacker öring kan man titta på hur länge som helst. Jag bara tar med min den där. Vill du ha en till? Ja tack, det vore ju schysst. Ja. Man har det ju inte roligare än man gör det. Mitt i Hallstahammar. Mitt i Hallstahammar. En oas. En oas, ja. Helt otroligt. Det är som vildmarken fast det ligger i tätorten. Ja, det är det. 8 koppar kaffe. Det har kommit snö under natten, men det är varmt nu och lite regn i luften. Där satt den. Jajamän. Åh, oh, vad roligt. Skulle få åka hem igen. Så. Hej då.